vackert. Ja, jag kände mig tveksam. Ja, men fan, det jag tycker det är inte bra. De var ju oroliga för det dunkade vi som fan. Ja, vi slog i som fan i början. Det dammar på hela jävla. Ja, det var jävla oroligt att det var dunkat. Då åker man och känner hela tiden. Nej, men fan, jag är inte bra.